utlandsresor för miljontals kronor. Det har de anställda i Svenska kyrkan blivit bjudna på av sin arbetsgivare de senaste åren. Det är ett stort avslöjande. Elisabeth Sandlund, vad säger du om det här? Ja, det är naturligtvis en del av det som har kommit fram är ju väldigt beklagligt och tyder ju på en organisationskultur inom Svenska kyrkan som inte är sund. Och det är väl i och för sig ingen nyhet, men det här blir ju svart på vitt att man på olika håll i landet tar sig egna förmåner. Man använder andra människors pengar som om det vore ens egna. Det är inte bra i någon organisation och det är väldigt illa när det sker i Svenska kyrkan naturligtvis. Och det tyder på att det har vuxit fram en kultur där det är okej. Så här gör vi. Det är klart vi ska ha roligt också. Samtidigt kan man säga, om vi håller oss till det som har hänt i församlingarna där man har åkt iväg på resor, att det finns väl få organisationer i Sverige som behöver utveckla sin personal, binda ihop, på ihop arbetslag, må bra tillsammans som Svenska kyrkan. Men det kan ju göras på annat sätt än att åka iväg och sola och bada och på rena turistresor. Men till exempel då i Huddinge så har ungefär 100 personer rest iväg och det kostade över 700 000 kronor för Svenska kyrkan. Men får inte Svenska kyrkan bestämma själv vad de vill använda sina pengar till? Jo, det får de ju naturligtvis. Men problemet är ju att strukturen i Svenska kyrkan, var kommer de här pengarna ifrån måste man ju fråga sig. Ja, det kommer ju till stor del, eller alltså i stort sett alltihopa kommer från kyrkoavgifter. Och kyrkoavgiften betalas av väldigt många människor i Sverige. 2/3 av Sveriges befolkning är fortfarande medlemmar i Svenska kyrkan, även om det går neråt trendmässigt och kanske ännu mer efter detta då. Och de betalar, varje år betalar de, snällt och lydigt. Och de utnyttjar liksom inte de där pengarna. Jag menar, är man med i en förening så tänker man ofta på ut det och det. Men ja, kyrkan finns där, man går dit kanske någon gång. Man tänker att någon gång kanske jag dör och då kan det ju vara bra att ha en begravning. Men man är inte engagerad i den organisation man faktiskt betalar sina pengar till. Och det gör detta stötande för mig. Att det här är det, man utnyttjar så att säga människor som tror att de här pengarna går till annat. Till att använda dem till sånt som är i vissa fall rena nöjesresor. Så får man inte göra. Men alla företag behöver jobba på sina relationer, anställda emellan. Ja. Och även Svenska kyrkan då. Varför kan man inte göra sådana här resor? Alltså Svenska kyrkan behöver det mer än de flesta. Men då ska man nog se till att tänka efter. Vad är det? Står det i proportion? Står priset i proportion till vad vi får ut av det? Det fanns ju någon församling som hade åkt till England och gått på fotboll. Där man hävdar att man skulle jämföra en gudstjänst med en fotbollsmatch. Och det är ju i och för sig en intressant jämförelse. Men den kan man rimligen göra på betydligt närmare håll än att dra iväg till England. Alltså man måste ha någon form av sans och balans i de beslut man fattar. Vad gör vi? Vad tycker du att kyrkans pengar ska användas till då, om de inte ska gå till sådana här saker? Alltså kyrkans pengar ska ju naturligtvis gå till att betala löner till de anställda och i rimlig mån se till att de får den utveckling de behöver för att kunna sköta sina jobb. Det är inte det handlar om. Och sen ska det gå till kyrkans verksamhet. Det ska gå till evangelisation, sprida det kristna budskapet. Det ska gå till att hålla igång kyrkor, att ordna alla möjliga saker. Gudstjänsten naturligtvis i första hand, men mycket annat. Det ska gå till diakonal verksamhet. Det finns ju hur mycket som helst för Svenska kyrkan att göra. Och jag tror ju att de människor som fortsätter att betala sin kyrkoavgift, de tror ju att det är det pengarna går till. Och det ska man ju säga, en hel del går naturligtvis till sånt också. Men då blir det här stötande när man får reda på att 100 personer åkt iväg på det här viset. Däremot ska man inte, som det görs nu i medierna tycker jag, jämföra det här så mycket med kollekter. Det här är mer än vad församlingen fick in i kollekt. Ja, de flesta kollekter i en vanlig församling i Svenska kyrkan går ju inte till församlingen utan det går till övergripande ändamål på stiftsnivå eller på rikskyrkenivå. Så att det är en ganska haltande jämförelse utan det stora penningflödet kommer från kyrkoavgifterna. Tack så mycket.